sig. På grund av oförutsedda omständigheter så spelar Chileno mot Lensner och stickar på första gången. Det var ju jag kunde se på kusset hela tiden. Vad måste du ta? Har ni mer twist på varje sidan? Båda spelarna spelar pad i vanliga fall, men nu har de tvingats att spela med stick båda två. För den ena spelar på en PlayStation pad och den andra spelar på en 360 pad. Så nu ska vi lära om dem. Visa dem stickens väg. Boris the Bullet Dodger har inga problem. Boris the Bullet Dodger. Kör bara. Kör. Kör. Kusse. Alltså nån. Kusse. Sneaky fucking Russians. Sneaky fucking Russians. Kan bli mest oväntat comeback. Mortal so spack. Vinna på Sneaky fucking Russians. Boris. Alltså Boris. Jag bara. Boris the Bullet Dodger har inte koll på vad han gör. En combo. Han försöker. Gör en kusse. Wow, wow. Boris försöker. Boris gör en kusse. Ja. Kan fortfarande. Tar. Vad är det att sticka efter den här fighten alltså? Han kan redan. Ja, jag har aldrig sett någon som har lärt sig sticka så här snabbt. Hur svårt är det att lära sig? Kusse med KP. Ja, men... Man, det var bara... Boris försiktig. Ovan vid stickan. Oh, han bara släpper handen. Höjer handen som tio och säger ho. Boris, gör RSF. How? RSF. Ah, nej. Kör infinity. Boris, du har inte tagit en ny fördel. Kommer han att OCV laget? Kom igen, mer RSF-försök. Åh, han bara tantar, han bara tantar. Han failar, vilken skrubb. Han failar på den dåliga kontan. Åh, tortilla. Men super! Öja. Alla kastar. Oliver Twist in the dumps. Han vet inte vad han ska göra. Oh, kommer det ultra? Nej, han kunde inte. El Muerte. Han failade. Nej, vad ultra? Oliver Twist. Hans ögon bara snurrar på grund av El Fuertes rörelse. Snurrar. Fuertes snurrande har gjort så att Oliver Twist snurrar. Där kom finishen. Det är ingen märkbar skillnad när man spelar.